att Jesus Kristus, som vi har sjungit om här, som vi har bett till, som vi har pratat om på olika sätt, han är i allra högsta grad relevant för dig idag. Det är lätt att tänka så här, men Jesus, en snubbe som gick omkring liksom i Israel för 2000 år sedan i dammiga sandaler och pratade med folk och så här, hur relevant är det för mig egentligen? Är inte det här med kyrkan bara liksom en förlegad institution som lever kvar sedan, tänkte jag säga, fornstora dagar när vi har alla var tvingade att gå i kyrkan i stort sett, för det var ju tyvärr så förut. Så är det inte längre, tack Gud för det. Men är det relevant det här med Jesus? Vi sjunger om att han frälser, att han räddar. Hur påverkar det oss? Jag vill bara säga det. Jag vill ge dig några skäl till varför Jesus är relevant idag. Varför Jesus är relevant för dig. Och oavsett om du tror på honom eller inte, så är det bra för dig att höra det här. Så att vi alla behöver påminnas om vem Jesus är och vad han har gjort för oss och så vidare. Och det första jag skulle vilja säga är att du är skapad av och för honom. Du är skapad av och för Jesus. Du är liksom gjord för honom. Han har ritningen till ditt liv. Jag tror att vi alla kan vara överens om att både vi som sitter här och människor i allmänhet ute i vår värld idag jagar efter saker. Man vill hitta lyckan, eller man vill finna den ultimata tillfredsställelsen, eller man tänker att jag ska förverkliga mig själv. Det är liksom ett jagande och ett strävande hela tiden. Är ni överens om att det är ganska mycket så i samhället idag? Ja, ni nickar. Det var ingen som räckte upp handen. Men jag ser att ni sitter och nickar. Ja, men så är det ganska mycket. Och jag tror att det är så här att i ditt och mitt innersta så finns det liksom ett rum. Ett tomrum där bara Jesus passar in. Därför att du är skapad för honom. Man kan försöka fylla det där hålet med alkohol och det hjälper ett tag. Man blir glad och det är party och allting. Sen så blir det mer tomt efteråt. Man kan försöka fylla det med relationer och sex och prylar och pengar och karriär. Och allt möjligt kan man försöka fylla upp det där med. Och så får man så här lite korta. Ja, men det var roligt ett tag, men sen efter ett tag så blir det ganska lam. Det blir ganska mycket, man behöver liksom en större och större kick hela tiden, ungefär som med droger liksom. Efter ett tag så räcker det inte med bara lite grann, man måste öka dosen hela tiden för att du ska känna att det liksom blir lika bra. Och det där beror på att det du egentligen söker längst in, och vi alla söker, det är Jesus. Vi kommer från honom, vi skapar honom, det finns någonting i oss som längtar tillbaka. Och jag och så många andra som tror på Jesus kan vittna om att när vi har sagt ja till Jesus, när vi börjar komma med honom, kommer en frid och en glädje. Det är inte så att livet liksom blir en dans på rosor och allting är lätt och enkelt hela tiden. Det är verkligen inte så, men det finns en grundtrygghet, det finns en grundglädje, en frid här inne. Det där jagandet tar slut. Det är som någon som man har hittat hem. En annan anledning till att Jesus är relevant för dig idag, det är att Jesus bryggar gapet mellan dig och Gud. Alltså Jesus är Gud som har blivit människa. När man pratar med människor idag så är det många som säger att man upplever att Gud är distant. Han känns långt borta. Vad är den där Gud egentligen? Jag hörde någon som sa så här: om Gud finns så får han komma ner och hjälpa mig att hugga ved på vedbacken. Om han kommer och hugger ved åt mig, då ska jag tro på att han finns. Han ville liksom ha ett riktigt fysiskt bevis. Här ska han stå framför mig, gärna med en halleluja kör och hela köret liksom. Ja, men då kan jag böja mig och okej, Jesus. Och många människor upplever att, liksom, att Gud är långt borta. Vet du, det är vad Bibeln säger. Att det är så därför att vi har syndat. På grund av
Egentligen vad vi har gjort att våra hjärtan är fyllda med själviskhet och egoism, så är Gud faktiskt avlägsen från oss. Men när Jesus kommer, han är Gud som har blivit människa, när Jesus kommer, då knyts kontakten. Då kan du få uppleva Gud är inte alls långt borta. Han är ju så nära som den närmaste av alla, så nära man kan komma är Gud. Det är Jesus, han bryggar bron, han upprättar relationen, han upprättar kontakten med Gud. För att Gud ska kunna förklara sig för oss, uppenbara sig för oss, så behöver han bli som en av oss. Jag vet inte om ni hörde en klassisk, tror jag, Billy Graham-liknelse, det här med att om du skulle vilja prata med några myror i en myrstack, hur ska du göra då? Det är ganska svårt. Hur ska du kunna prata med myrorna? Du kan ju stå där och vifta och göra tecken och allt möjligt. Försöka med kinesiska och svenska och engelska och vad du vill. Förmodligen kommer de inte fatta ett dugg. De kommer bara tro att det är någon stor fågel som står där och så vänder de sina stjärtar mot dig och sprutar lite myrsyra på dig istället. Alltså, hur ska du kommunicera med dem? Jo, men om du vore Gud, allsmäktig, kan du ju förvandla dig själv till en myra. Så kryper du in där och så börjar du vifta med dina antenner på det här sättet så de förstår liksom. Ni vet, ni har sett Kalle Anka, Termiten, det är ju så de gör. Så fattar de bara. Alltså, och det är det Gud, det är precis det Gud har gjort med oss. Gud blir människa, Gud kommer ner hit, Gud meddelar sig själv till dig och mig. Och genom Jesus kan du få uppleva att den där distansen bara, kontakt med Gud. Kontakt med Gud som älskar mig över allt annat. Kontakt med en Gud som har dött för mina synder och uppstått på tredje dagen. Inte vilken Gud som helst. Det är liksom inte bara en högre makt vi talar om. Det är inte Allah eller Buddha. Vi talar om en levande Gud som är personlig och som uppenbarar sig i Jesus Kristus. Anledning nummer 3. Jesus är relevant för dig och mig därför att du behöver förlåtelse och upprättelse precis lika mycket som jag behöver. Jag vet inte om du har varit i något samtal med en människa där du har varit liksom riktigt ärligt på djupet så här, och så skulle du fråga liksom, ja, men har du aldrig gjort något fel någon gång? Är det någon som kan svara ärligt ja på den frågan? Jag tror inte det. Har du aldrig gjort något fel? Nej. Bibeln säger att det finns ingen människa som inte syndar. Alla har syndat och gått miste om gemenskapen, härligheten och djur. Vi behöver, varenda en av oss behöver förlåtelse. Varenda en av oss behöver upprättelse. Och det här, jag tänkte säga, att något har gått fel i världen och oss människor, det är ju alla religioner överens om. Och egentligen tror jag nästan alla filosofer också. Att något har gått snett. Men det finns bara en person som har kommit ner och dött för dina synder. Det finns bara en person som har tagit på sig allt det du har gjort och tagit det på korset och sagt att jag tar allt du har gjort för din skull så att du kan få bli fri, så att du kan få bli förlåten, så att du kan få bli upprättad i din kontakt med Gud, så att du kan få ett evigt liv. Det finns bara en person som har gjort det. Och det är Jesus. Tänk dig så här att vi alla skulle gå omkring med en lapp på bröstet så här, där vår allra största synd var uppskriven. Nu börjar ni bli lite nervösa här. Vi ska inte göra något sånt här. Vi håller inte på med det i P20. Men tänk dig in här. Du skulle gå omkring med en lapp så här. Och så stod det liksom. Lögnare. Äktenskapsbrytare. Svindlare. Avundsjuk. Oförlåtande. Alltså, jag kan ju hålla på och räkna för mycket som är mördare kanske. Tänk om du skulle gå omkring med en lapp liksom, där din största synd satt så här, så alla såg det. Det vore inte så kul, eller hur? Det vore ganska otrevligt. Man kanske skulle sitta in och spela dataspel bara då hela dagen och låsa in sig och beställa mat från så här hemleveransfirma som man slapp på Coop ens.
Men vet du? Inför Gud är det allting naket. Inför Gud ser allting. Gud ser oss precis som det är. Men det Jesus gör när han kommer och går omkring så här, det är att han går till dig och så tar han den där lampan. Och så sätter han den på sig själv. Så går han till dig och så tar han den där lampan och så sätter han den på sig själv. Och så går han och tar din lampa och så sätter han den på sig själv. Och så går han runt till alla som vill möta honom. Och så tar han din lampa och så sätter han den på sig själv. Och så går han till korset och så dör han alltihopa. Wow! Så när du får kontakt med Jesus, då är du inför Gud ren, helig, fläckfri. Amen. Vi alla behöver förlåtelse och upprättelse. Jag behöver det, du behöver det. Och det är bara Jesus som kan fixa det där. Vi människor kan vara bra på att täcka över våra synder, men bara Jesus kan spola bort dem. Vi tar gärna på oss finkläderna, uppe på oss kläderna liksom, och säger att det ser ganska bra ut ändå ifrån det här. Men vet du, det där har ju ändå på din insida. När Jesus kommer, då tar han fram liksom det starkaste rengöringsmedel han har, det är sitt eget blod. Och frågar inte hur det funkar rent kemiskt, men det funkar i alla fall. Och så tar han sin blod och så tvättar han dig där, så att du spolas ren. Det är nästan, jag är jättedålig på att dansa, men jag känner nästan lite för att göra en piruett där alltså. Jag tänker på att det här är ju sant i mitt liv också. Och sista anledningen till att Jesus är relevant för dig och mig idag, det är att han ger dig hopp för framtiden. I en tid av klimatångest och alla möjliga saker, världen ska gå under sig en del. Och ekonomiska problem och en del oroliga över den politiska utvecklingen och det är allt möjligt hit och dit man kan gå omkring och oroa för. Men jag kan ärligt säga en sak, jag är inte orolig. Jag går inte omkring och bekymrar mig för världen. Det är helt ärligt. Jag kan då tycka att vissa saker är helt åt skogen, det kan jag tycka. Att man borde ändra det. Men jag vet att Jesus en dag kommer komma tillbaka. Jag vet att Gud har allt i sina händer. Och jag tycker absolut att man ska ta hand om klimatet och man ska göra vad man kan. Men jag behöver inte gå omkring och vara orolig, för jag vet att det kommer sluta bra. Jesus uppstod från de döda. Döden är inte sista ordet. Har inte sista ordet. Jag behöver inte vara orolig, för jag har hopp för framtiden. Var den som tror på honom ska inte gå under, utan ha evigt liv, säger Bibeln. Evigt liv. Och Bibeln talar om att hela skapelsen ska upprättas. Jag tror inte att vi ska flyga till himlen och spela halfta. Bibeln talar om att en dag kommer Gud göra slut på ondska i den här världen. Man kommer upprätta skapelsen till det paradis han har tänkt att den ska vara. Vet du, det är framtiden som fram emot. Och tillsammans med Jesus så kan du få vara med. Jesus är inte bara en person som gick omkring för 2000 år sedan i dammiga sandaler och talade om Guds rike och allt möjligt. Han lever, han är relevant. Och han säger så här, han är min bästa vän. Och han blir bara din bästa vän också. Och det här är ett budskap som jag tror att vi alla behöver bli påminna om, så att vi förstår vad fantastiskt det var, att vi får dela det här vidare till andra människor. Att vi får gå härifrån till kyrkan och säga, hörru, det är fantastiskt det jag tror på. Det är en underbar Jesus som jag har fått lära känna. Du måste också få lära känna honom. Och så säger Gud så här. Gud själv talar inte jättemånga gånger så här med en hörbar röst från himlen i Bibeln. Det gör han inte nu heller. Men det händer vid några tillfällen. Och vid ett tillfälle så säger Gud själv från himlen så här. Han pekar på Jesus och säger: detta är min älskade son. Lyssna på honom. Lyssna på honom. Han har ritningen för ditt liv. Han har skapat allting. Det är honom det finns förlåtelse, frälsning, hopp och allt det här. Lyssna på honom. Och det blir min lilla, vad säger man, övergång nu
till att fortsätta med några verser ur Bergspredikan. Jag inser nu efter den här inledningen att jag kan inte hålla på hur länge som helst, så att ni behöver inte vara oroliga. Men jag tänker att vi ska ta några verser i alla fall, från där vi slutade sist. Och är det så att du sitter och känner i ditt hjärta att det är någonting som händer här inne liksom? Det börjar slå lite fortare när jag pratar, så var inte orolig, det var Jesus. Han älskar dig. Bara det att han håller på att liksom dra lite i dig. Så streta inte emot för mycket.